Tack så mycket. Jag vet inte vad det är, hör ni med mig, men jag tycker om de där gamla skitbitarna. Jag tycker de är kuliga. Och jag lyssnade nog väldigt mycket på radio när jag var liten. Jag var yngre på 50-talet, det var mycket radio. Man gick i skolan på lördagarna på den tiden, det kommer ni säkert ihåg. Men jag var uppe tidigt för jag skulle ju lyssna på Frukostklubben med Sigge Fürst och Kaffe Petter. Det minns ni väl? Sigge, ja. Och så var det så, jag lärde mig ganska fort då att efter Frukostklubben på lördag morgon var det Sjörapporten. Hade jag inte gått hemifrån när de sa håll mig gadd, då kom jag för sent. Då sprang man hem och slog på radion igen. Då var det ju Sveriges bilradio med CG Hammarlund. På den tiden skrev man ju vykort fortfarande. Man kunde ju skicka in och få önska sig en hej. Hej, hej. Du, ja? Får jag säga en sak? Ja, om det går fort. Ja. Vad du pratar mycket. Tycker du det? Hela tiden. Ja, men jag måste fråga, var kommer du ifrån? Jag kommer därifrån, jag är här med min mormor. Är du med mormor? Hej mormor. Var kommer du ifrån då? Nej, jag är med här. Ja, jag sitter och pratar gamla radiominnen. Ja, jag lyssnar också på radio. Gör du det? Mix Megapol! Jaha, alltså det är min favorit. Det gillar du, ja. Jaha, jag pratar om ett program. Har du sett här att den är ny? Det är Tingeling, jag har fått den av mormor. Ja, det är Tingeling är fint, va? Ja. Jag pratar om ett program som heter Sveriges bilradio. Ja. Det är ingenting som du kommer ihåg. Jo, du vet, vi har en sån. Vad har ni? En bilradio. Jaha. Men vet du, förut när jag stod och tittade lite, då såg jag att här borta, här står det faktiskt en liten pall. Nej, du får inte ta den. Så jag tänkte att den kan jag ta, så kan jag sitta lite här. Nej, jag tycker inte det. För du vet att jag tycker också att det är ganska roligt att prata. Ja, jag lägger märke till det. Ja. Vill du veta nu då? Vad vill jag veta? Våran bilradio. Jaha. Den har GPS. GPS? Så den hittar. Mycket bättre än pappa, säger mamma. Så säger hon det, ja. Men så jag pratade om ett program man lyssnade på för väldigt, väldigt länge sedan. Ja. När man bara kunde lyssna på faktiskt en kanal. Ja. Mm. Vadå en kanal? Ja, man kunde bara lyssna på en kanal. En kanal i taget? Nej, inte ens så. Det fanns bara en kanal. Var det här typ på stenåldern då? Man skulle kunna tro att det var det, ja. Men det var det väl inte. Då kunde du ju lyssna lite på Spotify på din iPhone. Nej, man kunde inte lyssna på Spotify. På den tiden fanns det inga Spotifysar. Och inga iPhonear heller, tack och lov. Så det fanns inte. Seriöst? Ja. Ja, seriöst. Man samlades framför radio. Ja. En lördagkväll till exempel. Ja. Ja. Då var det Karusellen med Lennart Hyland. Ja. Ja. Satt ni och kollade på en karusell på radion? Satt och kollade, man satt väl inte så. Man satt och kanske virka stickar, la pussel, fikade. Nej, ni kunde väl ha beställt hem lite pizza? Nej, vi kunde inte beställa hem någon pizza. För det fanns inga pizzerier på den tiden. Va? Och han som heter McDonald, han var inte född. Vilken fredagsmys! Ja, det var en mys. Suger ju! Alltså, varför... Och för dog ni inte bara av svält? För att vi åt kottar och barkbröd. Jaha! LCHF-dieten! Ja! Ja, min mamma körde. Hon körde. Vet. Du vet det, ja. Men du? Ja? Man tänker lite så här då. Ja. Och kanske det var så att chipsen liksom var lite slut. Jag kan lova dig att chipsen var slut. De hade inte kommit en gång. De var väldigt slut. Jag tänkte. Ja, du är inte dum. Men du, vad gjorde ni då emellan låtarna på Melodifestivalen? Det fanns ju ingen Melodifestival. Det fanns ju inte ens en TV. Även lägg av! Alltså, är du typ gamlare än Jesus, eller? Nej. Ingen melodi. Nej, det fanns. Vad tittar ni på då? Ja, det var det vi... Va? Vad vi tittar på? Varandra. Stackars er. Nej, det var ingen synd om oss. Jo, för du vet, då kunde ni inte ens hyra en DVD. Nej. Eller gå till Pirate Bay och tanka hem oss. Nej, man kunde inte gå till Pirate Bay. Det enda man kunde tanka var moppen om man nu var så lycklig som man hade en moppe. Ja, men orka. Nej. Vi hade faktiskt väldigt trevligt. Ja, ofta. Nej, inte ofta, men på lördagskvällarna var det väldigt trevligt faktiskt. Fett skämt.
dimmigt ju. Jag skulle i alla fall inte vilja sitta en hel lördag kväll och titta på dig. Nej. Men det... vet du vad du kunde göra? Nej. Som jag brukar göra när jag är lite tråkigt. Mm. Då brukar jag faktiskt spela på en sån här spelapp som man har på sin mobiltelefon. Och ja. Min favorit är då till exempel Candy Crush. Ja, jo, men jag förstår ingenting av det där, vet du. Jo, men du vet ju Candy Crush. Nej. Då ska man säga krossa karameller och samla poäng. Och då till exempel om man har några orange i en rad där, då kan man flytta dit en till. Och då sprängs det. Och då, om man är jättetur, då kan man få en special karamell. Och den kan man ta, ska man spränga hela skärmen. Och det gjorde jag av Anders och Tommy. Och nu är det rekord. I Candy Crush alltså. Vilket var ditt favoritspel när du var liten då? Svälta räv. På mobilen? Vi hade väl ingen mobil. I vår familj hade vi en telefon. Den fick vi dela på. Hela familjen, förstår du? Den var så stor. Den var svart. Den satt fast med en sladd i väggen. Åh, coolt! Då kunde man ju alltid hitta den. Ja. Det var smart! Ja, det kan man säga. Fast du... Ja? Ni satt alltså där? Ja, där satt vi. Som zombies. Nej. Och glodde på en karusell. Nej. Och radion. Ja, men... Och sticka topplug och käka kottar. Alltså, det måste ha varit så sjukt understimulerad. Jag var inte understimulerad ett ögonblick. Vet du vad jag gjorde när jag var i din ålder? Nej. Cykla utan att hålla i styret. Åh, vilken huligan! Jag hade ingen lyser fram, jag hade ingen lyser bak. Jag hade inga reflexer, jag hade ingen hjälm och jag överlevde. Vad gör du med för det? Ja. Jag badade naken i svartån mitt i natten och jag cyklade hem. Jag vevade upp en sån där webgrammofon som jag hade. Vet du vad jag lirade för platta? Nej. Rock Around the Clock med Bill Haley. Ha den? Ja. Men du var alltid en riktig tuffing. Ja, det var jag, tror du. Alltså, mormor. Ja. Den här gubben, han är lika knäpp som du. Nej, hallå här.